Jag heter Håkan Wilken och jag är biträdande projektchef för utbyggnaden av Sankt Görans sjukhus. Efter flera år av byggarbeten så har vi nu börjat lämna tillbaka lite ytor här runt omkring sjukhuset. Så idag öppnar vi parkeringen längs Sankt Göransgatan och kommer gå över att fortsätta med byggarbetena och ställa ordning framför huvudentrén på sjukhuset. Jag heter Ulrika Eriksson och jag jobbar som biträdande faschef i produktionen för byggnad 20 som bland annat ska innehålla BB-förlossning. Och vi har ju sedan tidigare lämnat över ambulanshallen och även en ny akutentré. Och idag så gör vi klart parkeringsytor för en ny överlämning. Och här där jag står har vi bland annat haft en av projektets fyra tornkranar som vi har använt för att montera prefabelement för de nya byggnaderna.